vi gör nu. Du bör nu veta av de södra röda sidorna står. Röda ligorna står var. Ljusen är tända för de som har lämnat vår plats så snabbt. Gud vad jag längtar, ja. Då hör du bättre. Trots att jag känner mig inte ensam, jag hoppas att vi träffar. Jag behöver endast de som har bränts för.